Jag heter Robert Dahlgren och jag har varit professionell tävlingsförare i 20 år. De 10 senaste åren har jag jobbat tillsammans med Volvo Polestar. Och nu har jag fått äran att vara med i det här projektet att utveckla E100-bilen. Första gatbilen från Polestar. E100-projektet började ju egentligen startade för några år sedan med C30 först och främst som blev en konceptbil och kom ju aldrig i produktion. Ja, det som gör det här projektet unikt för Polestar är ju det att vi först och främst har aldrig utvecklat en gatbil mer än man tidigare. Vi har utvecklat många tävlingsbilar och gjort dem framgångsrika. Men det här är en utmaning, ett steg upp, för det är fler parametrar som vi behöver tänka på. En tävlingsbil när du utvecklar en sån, ska den bara vara snabb från punkt A till punkt B. Nu ska det ju fungera på alla möjliga väglag, i alla möjliga väder. Och det har varit en stor utmaning från Polestars sida. När det gäller chassiutvecklingen på E100-bilen så har vi egentligen gjort det Polestar alltid gör. Då ser vi över varenda del på bilen, en komplett upplevelse. Och det har vi gjort i det här fallet också. Titta över dämpare, hjulupphängning, motor, växellåda. Vi har sett att den funkar på spanska, franska, tyska vägar. Alla olika underlag och alla typer av svängar. Det jag är mest nöjd med den här bilen, det är hur den svarar när du viker in i en sväng. Den faller inte över på nosen, du får en bra känsla tillbaka som förare och du känner precis var du har bilen. Och varje gång du går igenom en sväng tänker du bara, åh, jag hade kunnat åkt ännu fortare. När det gäller upplevelserna mellan en S60 T6 och S60 Polestar, så är det ju så att S60 T6 är ju en bil som otroligt bra grund att arbeta med, och det har ju varit väldigt viktigt för oss när vi har jobbat med det här projektet, att man har råmaterial som är bra. Och nu har vi förfinat egentligen varje del för att flytta över det till en otroligt körglad och spännande bil. Ja, vi kommer att köra prover uppe i Norrland för att få verifiera allt det vi har gjort i Spanien i minus 30 grader. Dämpare ska funka, bromsarna ska funka, fyrhjulsdriften ska fungera. Allting måste fungera precis lika bra i minus 30 som det har gjort i Spanien. Det har varit ett otroligt intressant projekt och riktigt spännande. En bil som jag är otroligt stolt över och hoppas att allmänheten kommer att älska.